Stockholmare, vi behöver er hjälp att få igenom demokratiskt fattade beslut som noggrant beretts i stadsfullmäktige. Som till exempel rivningen av Mariabergets gyttriga kåkstad. Upprensningen av Mariaberget stoppades av folkupplopp första gången 1935 med målaren Isaac Grünewald i spetsen. Och sen igen på 60-talet med författaren Per Anders Fogelström med Södermalms alla kyrkoförsamlingar. Hornsgatan gick därmed miste om en modern huskropp i 9 våningar mitt emot Maria kyrka, ritad av duktiga arkitekter. Fällningen av almarna i Kungsträdgården, som beslutades av Stockholms stadsfullmäktige för att ge plats åt en välbehövlig tunnelbanenedgång, stoppades av klättrande terrorister som kedjade fast sig bland grenarna. Än idag står träden där som ett exempel på stadens misslyckande. Stockholmare, nu behöver vi er hjälp att få igenom bygget av nya Slussen. Gör som vi. Svara inte på frågor. Ta inga möten. Om någon är kritisk, säg att de ljuger. Vi har lagt ner 1,5 miljard i skattekronor redan innan vi har börjat driva. Det är vår gemensamma plånbok det gäller. Hjälp oss att ro det här i land. Hej igen, stockholmare. Tack för att ni delade den förra filmen. Den visades över 250 000 gånger på 3 dagar. Stadshusets svar på filmen är ju ganska intressant. Istället för att försvara sina ramper och glasmontrar med argument så säger de att vi ljuger när vi visar hur fult det blir. Tyvärr så ljuger vi inte alls. Det blir precis så här fult om de får bygga klart nya Slussen. Och det kan man ju om inte annat se i stans egna bilder som finns inklippta i filmen. Däremot så ljuger de. De här reklambilderna som Stadshuset har tagit fram fälldes 2012 för vilseledande information. Så här diskreta påstod de att glasmontrarna på Södermalmstorg skulle se ut mot söder och mot Stadsmuseum. Fast de egentligen ser ut så här, enligt byggnadsritningen. Och så här menade de att vyn skulle bli mot Gamla stan, fast det egentligen skulle se ut så här. Jag är övertygad om att det faktiskt inte finns någon som tycker att nya Slussen är snygg. Det är bara ett utmattningsbeslut som kom efter år av tjafsande. Ingen vettig människa kan vilja ha 8-filiga vägramper med trafikljus eller enorma kantiga glasmontrar in till Gamla stan. Men Sten Nordin och hans kollegor i Stadshuset har bestämt sig för att göra avtryck i Stockholms historia. Det som är allra märkligast i den här processen egentligen är hur odemokratisk den är. Till exempel så kan man ju undra varför ingenting händer. Varför är det ingen beslutsfattare som reagerar på att en film om Slussenbygget upprör 250 000 människor på 3 dagar? Eller på att nästan 2000 protestmejl hamnar på Sten Nordins bord? På artiklar, tv-inslag och namninsamling för folkomröstning? På att massor av begåvade artister, arkitekter och opinionsbildare har gått ut och protesterat? Ingenting. Ingen dialog alls. Stadshuset kör på med full fart och tänker börja riva efter valet. Ett svar på varför det är så här kan man få om man tittar på hur beslutsprocessen fram till nya Slussen har gått till. Efter åratal av medveten vanskötsel av nuvarande Slussen håller den inte längre utan måste renoveras eller bytas ut. Våren 2008 beställer moderaten Mikael Söderlund in förslag från 5 av världens dyraste arkitektfirmor till en beräknad byggbudget av 4 miljarder. Hösten 2008 har budgeten stigit till 8 miljarder och Sten Nordin har tagit över spakarna. Förslaget Nya Slussen från engelska Fosters och Partners förkastas först eftersom det skulle ge ett slutet stadsrum mot norr. Men plockas upp ur papperskorgen av de styrande i stadshuset och trummas igenom hos medlemmarna i byggnadsnämnden. Sakkunniga som kallas in för att bedöma förslaget Nya Slussen byts ut när de är kritiska. Som till exempel kulturhistoriker Nils Ahlberg som visar att nya Slussen får stora konsekvenser för stadens kulturvärden. Han byts ut. Stockholms stadsmuseum svarar att nya Slussen får stor negativ påverkan på kulturvärdena inom Slussenområdet. Det här leder till att stadsmuseum kopplas bort från Slussenfrågan, beläggs med munkavle och inte får låna ut lokaler till evenemang som är kritiska mot nya Slussen. För att bemöta kritiken gör man ändringar i förslaget. Man lägger till en gångbro och plockar bort ett antal hus som man ersätter med glasmontrar och trappor.
Men det hjälper inte. Stadshusets egen arkitekt Lennart Claesson, som är expert på tillgänglighet, förkastar förslaget och kallar det för en orgie i trappor höga som trevåningshus och terrasser med stora höjdskillnader. Han byts ut. Konstakademin och konstnären Dan Wolgers säger att förslaget Nya Slussen är ett mishmash av tidigare kasserade uppslag, ständiga förändringar och bearbetningar av orimligheter. Det banaliserar och förvanskar stadsbilden utan varje tanke på beprövad praxis för stadsbyggnad. Skönhetsrådet säger också nej till Nya Slussen. Man slår ner på den breda vägrampen, jämför betongstråket med misslyckandet vid Sergels torg och vill ha en medborgarkommission om slussbygget. Till slut hittar stadshusmajoriteten en arkitekt på länsstyrelsen som är milt positiv. Carl Gustav Hagander säger att rivningen av funkisanläggningen Slussen visserligen ger oersättliga skador men kan vägas upp mot att man bevarar riksintressanta miljöer på andra håll som Telefonplan eller Norra Ängby. I det här läget anlitar stadshuset ett antal PR- och reklambyråer för att övertyga medborgarna. Stadsbyggnadsfrågor är nämligen just ett sånt ämne som medborgarna har rätt till att påverka mellan valen. Byggnadsplanerna presenteras i stadsmodeller och på video. Och som svar kommer omkring 4500 reaktioner till stadshuset via brev och mejl. 9 av dem är positiva. Resten kräver att bygget stoppas. Trots alla högljudda protester klubbas Nya Slussen av stadshusmajoriteten hösten 2011. Men omedelbart får man problem. Byggföretaget Atrium Ljungberg överklagar beslutet och vinner eftersom utsikten från deras stora glasfasad skulle förstöras av det nya kontorskvarteret. Men efter att de betalats med 80 miljoner i skattepengar och dessutom utan upphandling fått byggrätten för de nya kontorshusen med kraftig rabatt så tar byggföretaget tillbaka överklagandet. Nu på sommaren 2014 borde egentligen hela projektet ha havererat. Trots att den redan höga budgeten kommer att spräckas. Trots att bussterminalen inne i Mariaberget stoppats av mark- och miljödomstolen. Trots att EUs regler dömer ut den planerade tunneln under kontorshusen som livsfarlig. Trots att mängder av andra byggnadslösningar är obeslutade. Trots folkstormen mot hela den fula, dyra och dåliga trafiklösningen. Trots det har politikerna i stadshuset ännu inga planer på att stanna upp och fundera över vad de håller på med. Arkitekter som arbetar med Nya Slussen berättar att alla beslut nu fattas i fel ordning. Att skälet till glasmontrarna är att glas helt enkelt är billigast. Och att hela finansieringen har havererat därför att stan har gjort en grov felberäkning på inkomsten för byggrätterna. Slussen var givetvis verkligt snygg när den var ny. Och det märkliga är att den fungerar ännu idag. Slusskarusellen. Ett arrangemang som på det smidigaste sätt leder fotgängare, cyklister och motorfordon in ifrån varandra avskilda kanaler, in i fria, ohämmade strömmar. Saltsjösvängens ring och långdans går på det finaste ihop med Mälarsvängens. Att omforma och renovera den nuvarande Slussen med sina klöverblad skulle kosta hälften av nybygget och vara en kulturgärning som vore helt självklar om Slussen hade varit 100 år istället för 80. Det är en milstolpe i svensk funktionalistisk stadsarkitektur som de tänker börja riva om ett par månader. Det är val i höst, också kommunalval. Om något av de partier som värnar om demokrati och om Stockholm skulle gå till val på att stoppa Nya Slussen, så är det en verkligt bra idé att rösta på dem.